Det är en månljus försommarnatt på Gotland. Frida Norrby, 80 år gammal, ger sig ut med en spade över axeln. Hennes man har nyss dött och hon har fått reda på av en sjuksköterska att hennes man har sagt att ett barn finns begravt på ängen utanför kyrkans mur. Frida gräver först med spaden och när hon inte orkar längre så gräver hon med händerna. Hon gräver så att nagelbanden blöder och till slut så hittar hon ett litet barn i jorden. Men det är mer som är konstigt. Frida hittar en bankfacksnyckel. Den går till ett bankfack i stan. Där finns det anteckningar och kartor som skulle kunna skriva om Sveriges historia. Bara man fann biskopsgraven, den man aldrig fann på Birka. Historien utspelar sig på Roma kungsgård, en magisk och mytomspunnen plats där de historiska epokerna trängs. Där fanns alltinget, där vikingarna offrade sina söner och döttrar om skörden slog fel. Här har vi också Roma kloster som byggdes på 1100-talet. Efter reformationen så blev det en ruin. Man använde klosterkyrkan som fähus. Man skövlade munkarnas begravningsplats och stoffet blev vägfyllnad i lindaléerna. Det är inte konstigt om de spökar sen.